God morgon. Välkomna till en ny dag. Nu är vi inne på dag 3 här. Det är lördag och klockan är 9:55. Ska vi kika här hur vädret ser ut. Det verkar som att det ska bli lite bättre än vad vi hade trott. Ja, det är soligt. Ganska. Ska jag regna lite senare. Vid 16. Innan var det vid 12. Så att det har skjutits fram. Jag har bara slängt på mig en bra solbikini. Och det här bara. Så ska vi gå till frukosten. Jag är dock inte hungrig överhuvudtaget. Jag äter ju generellt inte frukost. Men jag får väl ta lite frukt. Det är väl... Jag är lite trött idag alltså. Carl, de har låst ut oss. De har låst ut oss. Städerskan har låst ut oss. Ja. Jag orkar inte. De har seriöst låst ut oss, Carl. Vi måste... Jag får gå upp till... Nu får du se om vi stöter på någon städerska. Så kan vi fråga. Ja. Nej, vad roligt. Kaktus. Har vi det hemma? Har vi. Ja, jag har det hemma. Den har nog inte jag druckit. Jag har den hemma. Den var god. Klockan är nu 12:30 och jag har fixat mig lite grann, bara slängt på mig någon bekväm klänning. Mina sneakers är på för att vi har tänkt åka till en närliggande lite större by, eller är det en stad? By typ. Det är större än vad det är här i alla fall. Imorgon tänker vi åka till det ännu större stället. Men eftersom att det ska vara lite molnigt och så nu på eftermiddagen, så tänker vi att då kan vi åka iväg lite. Det är kul att utforska lite. Så att vi ska ta en lunch nu. Och sen ska vi börja be oss. Så får vi se hur vi tar oss dit. Om buss får vi ju hitta på något sätt. Nu är det bra. Som ni ser här så börjar molnen komma. Alltså det är så sjukt upp med de här bergen. Riktigt stökiga. Det är rätt fett faktiskt. Vi har pratat med receptionen. Vi har fått en liten sån här tidtabell för bussarna. Och nu inväntar vi bussen helt enkelt som ska ta oss dit bort. Vi har då gått in i en räddningscentral för olika vattendjur då. Så att här exempelvis så är det en sköldpadda. Och det står att hon är nästan helt blind och då får hon inte enligt lag släppas fri igen. För hon kommer inte klara sig i det vilda. Oj, här är en liten stingdocka också. Det är två till. Oj. Åh, lillen. Generellt så förstår jag mig inte på liksom... att föda upp djur i fångenskap, typ på, vad heter det, zon och sånt. Men här är liksom exempelvis den, hon hade ju dött om hon hade släppts fri liksom. Så det är ändå fint så här att den kan få ha något typ av liv här. Hon kom hit 2000 från Greklands räddningscentrum för havssköldpaddor. Lillen kan inte se någonting.
Och så var detta. Åh, oh, Jesus. Ja, den drar inte jag. Nej, den... Hello. Hello. Jesus. Hej, ormen. Jag älskar att jag verkligen läste så här. Jag bara, vadå roam free stod det. Alltså, hur ska jag ta mig ut härifrån när den är där? Jag kommer dö. Nu är klockan 16:30. Vi har kommit tillbaka från att varit i den där byn. Det var jättemysigt att gå runt i och med att det var dåligt väder liksom. Nu, Carl, är det dags att vi ska gå och träna. Superkul. De har inte värsta alltså, gymmöjligheterna här. Tyvärr, jag som gillar att gymma. Men ett litet rum finns det med typ 2 löpband och typ någon bänkgrej. Så vi tar vad vi har, så att säga. Vloggen är nu redigerad och den är nu på exportering och sen så ska jag göra en thumbnail och sen är den redo att läggas upp. Och klockan har blivit 17:30 och vi ska ta och röra oss mot middagen. Nu känner jag verkligen att jag är hungrig. Sen jag kommit hit har jag känt mig mer hungrig än vad jag gör i Sverige. Men det är väl för att man svettas ut så mycket och ja, man måste fylla på liksom energi för att orka med värmen och allt. Mat. Något jag har börjat älska sen jag kom hit är tzatziki. Alltså, varför har jag inte ätit tzatziki innan? För du inte lyssnar på mig. Det är alltid så med allting. Allt är jättegott. Jag fattar inte varför jag har varit så kräsen och inte vågat. Så här, för det bitar i. Så att det med potatis och typ någon köttgrej, skitgott. Vi blev typ medtvingade på någon sån här photoshoot. Jag vet inte vad det var. Men var det för hotellet kanske? Åh, oh. Hallå. Hej. Nej, alltså varför tycker alla katter om dig och inte mig? Det är bara mina egna katter som gillar mig. Alltså det höll nästan på att slå sig in till huvudet på mig av frustration över redigeringsprogrammet för att redigera thumbnails. Alltså det är samma som jag har på min alltså dator hemma. Bara det att alla kommandon och sånt var jättekrångliga på laptopen nu. För att det är lite skillnad. Även fall jag fortfarande har Mac hemma. Men ja, det löste sig. Första vloggen är nu ute. Superkul och nu ska vi gå ut och gå. Klockan är 7:08. De får höra om din tabbe of the day. Det var meningen. Det var inte meningen. Vi gick då alltså förbi en bar som hade quiz. Och då var frågan, var Kinas huvudstad? Och Carl bara skrek.
Beijing flera gånger. Han fick ögonkontakt med en kvinna. Hon bara såhär nickade. Nu ska vi spela kort. Alltså den har blivit så trög. Gissa som Alia. Okej då hörni, klockan har blivit 11. Vi är kärringar och gubbar och vi vill sova. Så jag tänkte ta avsluta den här videon. Hjälp vad den låter. Jag tänkte avsluta nu. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Vi ses imorgon. Morgon. Och då ska vi åka till storstan. För att det regnar. Det ska vara dåligt väder. Mm? Du förlänger orden när du pratar i vlogg. Jag vet att jag gör det. Ja. Vi hörs imorgon. Hej då.